Dag 53. 5 ord per dag. Lyssna och säg efter. Öva uttalet. Repetition. 30. Det är. I. När. Läraren. Prata. Viktigt. Mycket. Jag lär mig. En skrivbok. Det viktiga. Många. Ord. Lyssna. Lyssnar. Lyssna. Lyssnar. Skriva. Skriver. Skriva. Skriver. En anteckning. Anteckningen. Anteckningar. Anteckningarna. En anteckning. Anteckningen. Anteckningar. Anteckningarna. En elev. Eleven. Elever. Eleverna. En elev. Eleven. Elever. Eleverna. En klass. Klassen. Klasser. Klasserna. En klass. Klassen. Klasser. Klasserna. Det är 30 elever i min klass. Det är 30 elever i min klass. När läraren pratar lyssnar jag. När läraren pratar lyssnar jag. Det är viktigt att lyssna. Det är viktigt att lyssna. Jag lär mig mycket när jag lyssnar. Jag lär mig mycket när jag lyssnar. Jag skriver anteckningar i min skrivbok. Jag skriver anteckningar i min skrivbok. När läraren pratar. När läraren pratar. Jag antecknar det viktiga. Jag antecknar det viktiga. Jag antecknar många ord. Jag antecknar många ord. Jag lär mig orden bättre om jag skriver dem. Jag lär mig orden bättre om jag skriver dem. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.